till nya försök i Alves Awakening. Jag hoppas att ni inte har tröttnat ur på att vänta på mig. Because pets happen. La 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 la. Ta er till och kom. Hurra! Mossis! Välkommen! Jag är här, jag är pepp. Gud vad bra. Jag är redo, jag har te. Oh, det var jättevarmt fortfarande. Jag tänkte att det kanske blir svalt. Vad bra, men då kör vi direkt utan någon snickesnack. Starta spel. Tomhetens torn. 71% av kartan. Snart 9 timmar kört. Jag gör så här att de första försöken brukar alltid vara de mest honest, liksom. Eller vad? Honest. Ni fattar. Nu ska jag ansluta till chatten så jag ser vad ni säger. Endast chatt. Så, jag lägger chatten här. Sen är jag redo. Oj! Jag måste ju förbereda mig lite bubblis. Så. Börjar bra. Nästan att jag fick två smällar. Åh! Oh! My body is... inte ready! Nej! Oh no, första försöken är mest honest. Hashtag dör på en myra typ. Måste komma in i gamet, Sara. Så, nu har vi klarat oss här. Det är bara den här som... Ah! Hur ska jag någonsin ge mig den då? Det var lättare när jag var närmare den. Konstigt nog. Bossen är här. Okej, rädda väktaren, du ska få! Boom! Du ska få igen! Ah! Nej! Jag fick en till smäll. Inte bra. Nej! Åh! Oh, jag var inse... jag ser misshagen i mitt huvud. Och allt jag tänker är dö inte. Och så bara gör jag exakt det misstaget som leder till min uppenbara död. Men jag ska se till att inte få en smäll här borta. Ha! Tricked you! Så. Ingenting åt slumpen här nu. Ah, nej!
Oh, jag hade liksom 60% död på han. På bara ett slag. Alltså detta är ju... Om min taktik ska vara fega eller inte fega. För min taktik på de första bossarna har ju varit inte fega. Nu kanske jag måste fega för att det ska bli någonting av det. Fick en smäll. Nej! No! Ja, just det. Hur ska jag komma... Alltså, är ju sämst. Nej, nej, inga uppenbara dödsmisstag nu, tack. Jag tvingas alltid till mitten, jag får inte börja någon annanstans. Åh, idiot jag är! Åh! Tänkte på... Åh! Ja, väktaren är sjukt elak, den är jätteelak. Men alltså, min power är ju not strong, om vi säger. Jag tror fortfarande en bra taktik. Jag har inte kollat upp taktiker för att jag är väl förberedd inte. Utan min egen komponerande taktik är ju såklart obviously stay away, men genom bubblan. För utan bubblan så tror jag är ganska chanslös. Nu du! Jävla dum! Jävla dum väktare! Okej. Flyg hit då din tönt! Nej, nu ska han tönta sig istället. Gud vad bra. Åh, nej! Jag hade kunnat fått in flera bra träffar där. Och försöka komma bakom honom på någon jävla vänster. Okej. Okej, nu är jag redo. Jag är redo för röda väktaren. Det är det, förra gången så letade jag reda på den här flaskan som gör att jag kan fylla på med vatten. Men det spelar ingen roll för jag kan ju ändå inte... Jag måste ta mig ända ner till en warp zone.
Ja, det finns ingen vatten i närheten helt enkelt. Och ta mig tillbaka utan att dö. Så är väl lite där i mitt problem ligger. Men lyckligtvis, jag har ju de här 3-4 träffarna. Åh! Där borde jag inte ha fått en träff. Okej. Nej, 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 nej. Kom hit då, den fiant. Oh, no, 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 no. Var ska jag ta vägen? Döda väktaren, det är en tönt. No. Han har inte så väldigt många attacker ändå. Nej! Åh, jag kunde lika gärna gått och dött nu. Men nej. I will survive. Blev jag träffad? Nej. Phew. Röde väktaren. It's my kind of guy. Gonna kill you. Take that. Röda väktaren fianten. Ah! Varför var jag dum där? Varför gjorde jag så? Kan någon förklara för mig? Åh! Fortsätt. Det här är nog spelets största vägg. Misstänker jag att de flesta tycker. Om de är den typen av spelare som jag är. Alltså, har kört igenom ganska många actionspel men är inte considered hardcore gamer. Frågan är om jag minns inte om det här spelet är av den elaka skolan. Men det jag sagt menar jag. Åh! Oh! Röv, röv, saft, mos, äpple. Åh! Oh! Jag fick inte en enda smäll. Alltså jag var ju sämst. Av den elaka skolan, om jag dödar bossen och den har skjutit ett skott, kan skottet döda mig så att det blir ogjort? Hardcore gamers och töntar. Ja, det är faktiskt sant. Eller hardcore gamers är inte töntar så länge de inte tycker att andra är töntar. Eller att de tycker att deras sätt är superior. Då blir jag lite så här. Jag är sjukt nyfiken hur fan jag kommer åt den där blå klotet där nere till höger. Jag försöker trycka efter väggarna men ingenting hjälper ju. Om det bara fanns en liten aning till om man kunde få ett flaska vatten eller någonting. Nu har jag min flarra. Men det är ingenting att fylla det med. Bara grön jävla eld! Du.
Jaha. Åh! Oh, titta! Jag kan döda han! Oh! Vart är jag? Vad gör jag? Mitt hjärta slår just nu. Ganska mycket. Jag vill inte dö. Kom över hit då, din jävla fjant. Oh, yes! Rädda väktaren is finito. Pa-pa-pa. Nu får jag inte dö. Yes! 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 Woo! Na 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 na. Okej. Okay. What's this though? Vad ska jag göra här? Och jag bara, yes, jag klarar bossen. Hashtag, har jag missat något? Tack, Mossis. Jag känner mig nöjd. Glad, nöjd. Tacksam till livet. Men alltså, vad fan. Jag tror det skulle komma en spar eller en warp zone här eller någonting. För nu är jag ju livrädd att dö. Like. Oj. Puh. Ja, hjärtat slår än. Men. What the heck. Jaha. Alltså, vad har jag missat där? Ni menar seriöst, jag ska ta mig... tillbaka. Utan att spara, eller? Oh. Oh my god. Da, ba, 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 ba. Okej, ändå ganska bra att jag klarade det utan vattnet. Nej, dö inte! Får inte dö! Åh nej. Jag måste ta mig tillbaka. Bara jag kommer till spara är jag nöjd. Nu är jag redo. Huh. Jag litar inte på min egen förmåga. Så, nu ska vi ta oss till den sista bossen då, eller? Upp i tornet där. Så det är väl bara... det verkar det som, där uppe det ser ut som man... nu pekar jag såklart. Men högst upp till höger om där röda väktaren var. Där det ser ut som man kan gå. Det går inte att gå där. Så jag får ta mig neråt. Och till den här... till Västerby eller vad det heter. Ametistpassagen. Dysterhetens sjö. Så nu jävlar, nu ska jag neråt och hemåt, typ. Eller jag har inget hem, men... Nej, vi tar lite te och firar detta faktum. Åh! Oh. Jag är helt... mosig, PGA, adrenalin, är det mot Gud? Det verkar som att jag måste ta mig runt på någon jävla vänster, men jag fattar inte hur.
Kanske jag som missuppfattar någonting, men jag hittar då inget sätt. Men det var så konstigt att det var liksom ingen ingenting efter jag hade dödat röda väktaren. Okej, jag fick ju den här lila amulett-grejen. Men ändå. Ja, oh, just det. Han är lite dum. Väggarna är dumma. Varför är jag på väg uppåt igen? Alltid ville komma neråt igen. Hur är det med dig, Mossis? Jag får mig jag kan ta mig liksom hit för att slippa en massa drygsa. Okej, det stämde ju inte. Or does it? Ah, nej. Men man hinner liksom vända sig om. Åh, oh, wow, vad fan, jag glitchade fast. På grund av den jävla skit som vi pratar om. Fortsätt. Please, fortsätt. Stäng den här satans rutan. Stäng. Åh, gud. Ja, det var lite konstigt. Jag inser att jag går nog fortare med att gå vänster. Så det var kanske lika väl. Oh my god. Hej hej! Hashtag dör. Nej! Hur kan du skjuta bubblan och ändå döda mig? Fortsätt! Kanske lättare att bara försöka här då. Mäh! Ah! Alltså ni är ju för jävliga. Sluta nu. Allt jag ville bara existera och ni försöker hindra mig. Bra. Fortsätt. Oj jävlar, det var en lång arbetsdag. Jättelång arbetsdag. Kanske kan jag ta mig runt här. För lite enklare passage. Ja, det kan jag. Shit, vad smart jag är. Haha! Take that, era dum. Boom! Se om jag kan... Jag törs inte för jag dör. Jag instadör ju på de där jävlarna. Mr. Postman. Snart är vi ute i tomhetens torn.
neråt. Jag försöker tänka alltså att det, vissa tagg går att hoppa igenom, men jag tror inte det var dem. Hur kan jag vara här igen? Okej. Okay. Nu så. Är vi ute ur tomhetens tom? Kanske skulle ha sparat det. Vi är i övergivna dalen igen. Frågan är om jag ska bara varpa ner till höger på kartan. Spel är sparat. Jag tror det är under jorden. Ja. Och så går bara vänster och sen upp och höger. Du, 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 du. After 8, oh my god. Det är livets krydda, höll jag på att säga. Nu inser jag att det är nog inte dit jag ska. Men det är nog inte till den här fyra portsgrejerna, för så jag ska ju upp till det sista skeletthuvudet och då är jag ändå på rätt väg. Bossen, boss. Oj. Värst var ni anti mig. Sluta mobbas! Så kan du sluta vara så jäkla dryg, eller? Så. Nu är vi snart. Vi ska kunna ta oss uppåt. Så, nu har jag fyllt vattenflaskan i brunnen också. Fan vad duktig jag är. Och här... Jag ska ta mig till ametistpassagen. Ja, jag tycker också After Eight är underskattat. Jag tänker bara på när Grynet åt såna här nobless. Såna tunna jävlar. Och hon tyckte att det var så här vuxengodis som inte alls är gott. Så hon bara klämde ihop liksom 20 stycken och bara så. Sen dess har jag närt en liten dröm och gör det fast med After Eight. Bara, så att berg med After Eight. Bara ta ut alla pappret och så bara nej. Vad tror du? Denna gång leder till solstrålens berg. För att ta dig igenom här måste du vara väldigt kraftfull. Först och främst behöver du Alvas mest kraftfulla blå ädelsten. Besök stenkällan för att finna den. Du behöver även en nyckel. Gå så långt västerut du kan och leta upp Klara. Hon kommer ge dig nyckeln. När de har du båda tar du in i ametistpassagen. Vad? Just det, hon ville ha vatten! Hon ville ha vatten. Jag måste tillbaka. Okej. Okay. My body's ready. Nu minns jag. Hon var så törstig. Klara. Oj jävlar. Sorry man. Ja, Grynet. Jag var liksom inte det största fanet till Grynet när jag var yngre. Men nu bara embrace ass bloody hell. Ah! Nej! Ah, min flaska vatten!
fan. Vart är närmaste brunn? Var inte den här nere? Vad är det för hemlig särpe? Ingenting. Jag försöker komma på vart brunnen var. Var inte den här nere? Här är en spar i alla fall. Den tar vi. Här är jättemycket vatten. Kan jag inte bara ta det? Nej, Bärskiskapellet. Där ska jag för fan inte gå. Ja, för sig, jag kan ju gå rätt igenom bara. Jag gillar de här pelarna för att det är värsta snakey alligator. Snakey alligator. Face på dem. Jag har druckit sjukt mycket te idag. Och jag har också gått på toa typ 40 gånger på grund av detta faktum. I have come so far. Bärsis kapellet känns som värsta barnleken nu. Jag har den blåa mest maxade ädelstenen. Jag har den mest maxade gröna ädelstenen. Det enda jag saknar är den mest maxade gula ädelstenen. Här tror jag att det var väl utanför här det fanns en brunnis. Annars missar jag helt fel. Vad fan är brunnen? Var den inte höger? Var den här eller var den inte här? Eller var den längre ner? Jag tror att den var längre ner. Förlåt, jag virrar mig. Nej, det här var ju där. Åh. Här var det ju där. Famous last words. I kartläsare av vin. Jag vet att staden Västerby har en brunnjävel. Det var inte den jag tänkte, men fan. Sen är det bara att se till att inte dö. Yes. Du. Nu ska vi så långt västerut som möjligt för att möta Klara. Och inte dö. Mm. Jag gillar den här gubben som dras i skägget. Det hade jag också gjort. Om jag hade så långt skägg. Det går nog snabbare än att ta mig över här. Inte upp i tomhetens torn, men snurr på. Nej! Jag får inte få smäll. Inte bra. Du.
Nej! Nej, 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 inte en smäll till nu. Bara ramla rätt i huvudet på en fiende, det var inte okej. Okay. Av mig. Kan jag inte bara ta mig här och komma igenom där? Nej! Så. Okej. Okay. Like, what the heck? Ja, just det, här är en sån. Jag tar inga risker. Den gröna sån här gör att jag kan glida på vatten. Och ta mig till Klaras hus och ge henne en vattenflaska så jag kan leva happily ever after. En nyckel. Okej, Klara. Är det en flaska med vatten? Jag är väldigt törstig och hade gärna smakat en slurk. Kan jag få lite? Ja. Wow, du var mig en vänlig själ. Tack så mycket. Gå in i nästa rum för att hämta nyckeln till ametistpassagen. Berätta aldrig att jag gav dig nyckeln. Jag skulle egentligen förvara den säkert, men jag var så törstig. Okej. Jag har nyckeln till ametistpassagen. Yes! Du har hittat den stora nyckeln. Den öppnar dörren som leder till Solstrålens berg. Nice! Let's head to the Solstråleberget. Nu måste jag uppåt igen. Oj, vilken fin glitch. Sorry, jag hamnade mitt i bubblan. Det var jättegott. När den bytte skärm liksom. Coolt. Den bubblan är fett bra. Så. Nämen! Vad fan, man? Vart hamnar jag nu? Nu ska jag se. Då ska jag varpa. Se underjorden igen. Det finns två stycken oupptäckta, men för mig så känns det konstigt att det inte fanns en enda varpzon uppe i Tomhetens torn. Men det är väl bara jag. Åh, oh, just det. Åh, oh, nej, han som är så arg på mig. Åh, oh, så missade jag hissen. Sluta vara arg på mig. Sorry. Ah, God. Så.
Ja, här är brunnen. Brunn. Nu ska jag äntligen få se solstrålens berg. Hoppas det är som hallelujah moment bland molnen. Ja, det är Metroidvania. Hej och välkommen förresten. Det är liksom ett action... ja, typ Metroidvania-spel. I klassisk 8-bit-style. Fast det är inte true 8-bit, men det kunde ha varit som man minns att 8-bit skulle vara. Där är nyckeln. Och där är ett spar. Bra musik. Spelet är sparat. Jag tar inga risker. Ah! Gud! Jag har nyckeln. Yes! Jag gav Klara en vattenflaska och nu är det en dum här. Okej. Okay. Åh, hjälp. Hur ska jag hinna detta? Jag måste lägga den. Oh! Och sen... bubbla. Och sen... Skjuta in dörren! Oh! Dödstaggar, fan. Åh, nej. Bit till bubblan. Bubbla dig! Tack. Min magimätare hade inte... Den grå vargen kan ju ta sig. Eller räven. Åh, nej! Gud, jag såg den inte! Fan. Helsike. Jag ser ut som man kan gå uppåt här, så jag försöker. Och bara åka med bubblan. En superorb! Nice! Klotkraft, förvandla mig! Jag noterar... Som sagt, jag tar inga risker. Åh, gud vad svårt. Whew. Nu händer det grejer här. Jag måste tänka efter hur jag måste göra för att det ska gå alls. Shit, det är skitsvårt. Åh, den såg jag inte ens! Holy mackerel! Åh, min vattenflaska räddade mig, okej. Okay. Men nu då? Hur ska jag kunna göra sån litet hopp att jag inte dör här? Oh my god. Like. Jag kan inte göra någonting. Den dör av det. Oh yes, jag klarade det. Okej. Okay. Vad fan är spar liksom? Kom igen. Kan jag inte bubbla upp här då? Jaha, mitt i smeten. Jaha. Okej.
Okej. Undrar vad som står encrypted där i. Det är ju en Mega Man skylt ju. Där inne. Jaha. Nej, arselgryta. Ska jag börja där nere igen nu? Alltså sånt jävla fubb. Och så ska det vara en jättesvår boss där uppe också, eller? Jag var ju literally vägg i vägg med bossen. Vi ska klara allt det här scheisset igen. Inte okej. Dö. Varför kan jag döda det blocket liksom? Se så mycket att ta mig upp här. Ha! Fan, jag upptäcker mina egna genvägar. Okej, okay, hej då! Okej. Okay. Just det! Åh nej! Åh, fuck my... Kräftskiva. Så. Åh, jag som klarade det här så jävla bra sist ju. Du. Du. Nej men satan! Nej! Inte okej! Okej, okay, men jag hittade en genväg. Det gjorde mig lite glad. Genvägs power! Boom! Och så fick jag en smäll. Nej, det var ingen Mega Man skylt. Det var ju Keen Dreams. Keen. Commander Keen. Det var det skylten var. Men hur kom jag dit? Åh, skördgryta! Nej! Åh, snoppen! Okej. Okay. Ducka power! Åh! Okej, nytt försök. Yes! Och sen kommer jag ihåg att ta mig uppåt här. Det är Commander Keen-skylt. Yes! Okej, okay, nu ska jag se. De är ju kluriga de här för att... Okej, okay. Jag tror jag klarar det. Nej! Inte dödsräven med bara en liv plupp.
Knarkbutton. Men det här ska jag väl klara. Har jag klarat den röda väktaren så kan jag klara allt. Har jag bestämt mig för. Boom! Tick det räv. Nej men! Jaha, jag fick inte hoppa av bubblan. Okej. Okay. Jag försöker typ påskynda bubblan genom att trampa vatten här på sig, men det skulle jag inte ha gjort. Ja just det, nu ska jag komma ihåg den. Kanske kan jag göra så här då för att säkra mig själv. Och vara lite längre bort. När den skjuter! Så! Ha! Lurad! Nej! Så hoppar jag rätt in i den. Ändå. Okej. Yes! Okej. Okej. Så. Nej, vad gör jag? Nej. Fuck my life. Alltså man får verkligen bedyra sina misstag. Boom. Jag accepterar det liksom för musiken är så pass. Så jag kan bara, okej, då får jag höra musiken en gång till. Nej men! Åh, så gjorde jag samma misstag igen! Yes, okej, det hoppet är okej. Nu ska jag inte vara ett klant arsel bara. Så löser sig allt. Alltså sjukningen fick jag på vad det står på den här kin-skylten. Så. Nej! Fan. Hopplöshetpassagen.se. Passagen.se, good times. Och så ska det vara en sån här dödssvår boss där uppe, eller? Mm-hmm.
Åh, jäklar, det var nära. Ögat! Det var för nära ögat. Ja, ja, ja. Jag gillar att den här gubben som stod här nedanför ametistpassagen, som bara står där, vars enda uppgift är att säga du behöver en nyckel för att komma in. Och du behöver den kraftfulla stenen. Ametist. Nu då, nu ska jag väl fan inte nudda det. Okej, jag klarar det. Jag spänner liksom halsen varenda gång. Jag bara... Väldigt få power-ups av fienderna. Inser jag nu. Nu fick jag ett hjärta liksom. Jag hade fullt liv från början, men jag fick ett hjärta. Och jag bara, wow, vad var det ljudet? Ska på funny power-ups eller så. Drops från fienderna. Jag är rädd. Alltid rädd. Ah, gud. Kom igen nu, var inte klantig. Om man kunde få en shot på det som jag failade på sist, det vill säga detta. Ah, men nej! Alltså, åh, så klantig jag är. Fan. Fortsätt. Jag kämpar, kämpar. Alltså, dumma räv. Grey fox. Tänk om det fanns en... Åh, gud. Man dör ju på såna pissmissag. Tänk om det hade fanns en... som man kan åka med bubblan ända upp. Har det varit någonting? Tänk om man kan det nu bara för att... Nej, men. Okay, worth a try. It didn't fly. Nej, men! Arsel. Dumt. Dumt. Som bara den. Åh nej, den är för nära igen. Åh nej, den är precis på pixeln. Åh god.
Living on the edge, living on the pixel frame. Or what the heck? Yes, ett hjärta. Varför sa att det var så sällan? Så gav de mig power. De helande kraften. Montiara, förvandla mig! Okej. Åh gud, jag är så rädd. Okej. Nej du, okej, tack. Yes! Ta den! Oh, kändes skönt. Åh, oh, ska det komma en boss nu? Okej. Vad är det här för jävla lur? Det var ingen boss. Åh, oh, jag måste ta den här sparen som att mitt liv hängde på den. Okej. Okay. Om jag går tillbaka nu, kommer det vara en boss här nu? I guess. Nej. What the fuck? Vad är detta för lur? Ingen boss? Okej. Okay. Ska jag bara ta mig vidare eller? Okej, upp här. Solstrålens berg. Nice. Är ni redo för Solstrålens berg nu? För jag är så redo. Or am I? Åh, jävlar. Oj, fan, han kan kasta skit nu. Han kastar bajs på mig. Jävla dumma säck. Ett öga! Okej. Okay. Jag måste komma uppifrån. Eller kan jag skjuta den? Jag missade den nu. Kom igen. Nej! Det var för... Jag missade den hela tiden. Ja, ah, perfekt träff, men jag måste komma uppifrån. Ja, ah, just det. Oj, vad det ska vara jobbig. Dodging girl. That's me. Jag tycker inte att det ser ut som ett solstråligt berg i detta. Hörrni. Aj. Jävlar. Fan! Fortsätt. Jag ska till Solstrålens berg. Varför lurade de mig med dödskallen? Eller har det glitchat ur eller?
Lyckligtvis kan de inte skjuta snett. Ah! Hit vill jag ju. Ska jag öppna den här gaten eller? Jävlar. Ögonen är lite oberäkneliga. En till sån här! Alltså, vad vill du mig? Jag dödar mig uppenbarligen, men... Okej, okay, en knapp. Så. Ja, det hjälper mig inte så mycket. Alltså... Det finns ingen varp här inne, men åtminstone kan jag, har jag öppnat upp. Oj! Yay! Jättemycket blommor! Oh my god! Everybody's ramling in. Oh shit! Gud vad kul! Det kommer folk till chatten. Ah! Jag blir så excited att jag dör. Bokstavligen. Ögat får inte döda mig. Välkomna till streamen. Ah, tack Hiro, vad kul. Ah, smack. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i streamen. Oh, här är en spar. Den vill jag verkligen ha. Jag tänder lyktan. Och ser vad som finns. Till höger. Yes, en portal! Hurra! Finally! Såklart, det går det här. Det går bra. Jag döpte streamen till Röda Väktaren för jag tänkte shit, jag kommer ägna hela streamen åt det. Jag klarade väktaren på inte första försöket, inte andra, kanske typ tionde. Så jag är ändå ganska nöjd. Okej. Okay. Här kommer jag inte åt. Så jag är på väg upp i Solstrålens berg. Eller jag är i Solstrålens berg, men jag ska väl klättra mig uppåt här. Jag håller på att upptäcka. Så jag har upptäckt... Jag har jättemånga föremål. Jag vet vart ögat är någonstans. Ett föremål... Som är... Om den gör vad jag tror att det gör så... Antar jag att jag kanske ser lite grejer på kartan kanske. Jag har besegrat... Jag har besegrat tredje bossen. Röda väktaren är tredje... Eller... Jag vet inte om man kan ta dem i en annan ordning. Jag tog Röda Väktaren som den tredje. Och sen har det här stora skelettet lurat mig för jag trodde det skulle vara någonting där, men det var det inte. Eller skeletthuvudet, eller vad heter det? Dödskalle! Skeletthuvud! Den nya dödskallen. Ja, alltså jag hade ju dött, alltså i den förra streamen så drog jag säkert 180 000 gånger. Också. Månförmörkelsens by. Okej, vem är den här tjejen? Hej Zoe, här är Månförmörkelsens by, eller i alla fall vad som är kvar av den. Byn förstördes av kyrkoherden för länge sedan. I dessa hus förvarade vi ornamenten innan de blev stulna. Nu är det bara spillror och skräp kvar. Om du kan finna dem alla kan vi återuppbygga staden och ta tillbaka landet från kyrkoherden. Du måste hjälpa oss, Zoe. Ja, men det är inte det jag har... Har gjort. Ooh, ett klot. Klotkraft! Oh, jag kan gå in. Vem är detta? Jag hittade det här vackra blå klotet i grottan utanför staden. Om du går österut och sen nedåt borde du finna porten. Jag är ganska säker på att du kan finna fler intressanta saker där nere. Förresten, jag behöver inte det här blå klotet. Du får det. Tack! En blå klothunter.
Var det inte till hus där? Jag kan lika gärna fylla på flaskan in nu. Okej, men den här lilla byn. Jag får med att jag missade ett hus. Jag trodde verkligen ingen skulle befinna sig i det här fullständigt fallfärdiga. Kan jag gå in här? Nej. Okej, jag minns inte hur det första huset såg ut. Hashtag memory loss. Inte så. Det kommer inte bo någon där, okej. Okej, flaskan är påfylld. Jag har fått klot. Och nu ska jag gå neråt här. Jag blir lite nyfiken varför det är en avsats där. Ingen reason. Whatsoever. Vad ska det säga mig som spelare att det finns en avsats här? I don't know that. Just det, nu kan jag komma åt härifrån. Jag kan trycka på knappen! Yay! Och sen ner här då. Åh nej! Hur fan ska jag göra detta då? Kommer den vända? Nej. Okej. Detta är ju omöjligt. Om man inte får den att liksom åka åt andra hållet. Okej, det var ju crazy town. Där står den redo och väntar på mig, den här. Dum-dum-dum-dummen. Så. Also, not only did they make this in 2 years, they made it in their spare time. It wasn't their main occupation, so to say. Men hur tusan har ni tänkt att jag ska komma ner då? Vänta. Ah. Dit kommer jag inte. Ah! Du. Här till höger kan jag gå. Stopping. Mean. Yes, I got the heart. Oj, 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 det här ser ut att vara dödsfarligt. Verkligen dödsfarligt. Och jag kommer inte åt dit heller, ja. Och nu man kan åka uppåt. Jävlar, jag glömde den där. Jag antar jag kan ta mig ner här. Okej. Oj. Exciting. Så.
klot. Och upp igen. Du, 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 du. 60 klot. Åh nej, ögat. Nej. Och nu är han tillbaka. Åh god. Det gjorde verkligen att jag var helt wick. Det var en överraskning där. Nej men sluta vara dum. Åh, vad bra. Nu kommer jag liksom... Nej! Nej! Oh, yes! Yeah! Och så den här pärnen då. Du. Kommer inte alls dö. Bye-bye! Okej. På något vis måste jag kunna lösa det här nere i... I källaren höll jag på att säga. Let's go! Jag måste ju kunna lösa det här... Oh god. Det här pusslet här nere. På något vis. Jag trycker fort som fan. Syns det mitt dödstal syns. Men jag testar gå hitåt. Det måste finnas någonting mer tydligt. Åh oh, gud. För att det fanns ju någonstans att gå uppåt där. Nej just det gick ju inte. Det var ju blockat där. Det var helt blockat där. Det gick inte. Nu när jag tänker efter. Jag gillar det jättemycket. Jag gillar Alva's Awakening väldigt bra. Och det är liksom svårt att inte vara för hyper så att säga. När man har bara... När man har spelat det på mässor. När man liksom sett utvecklingen. När man har följt det på Twitter. Och bara så här, wow. Så sjukt imponerad av hela grejen. Och den svenska översättningen. Och artworken. Och liksom allt. Är ju bara för ball. Och det är ju rättvist. Det har ju varit väldigt oglitchigt. Alltså, när jag har jag dött på grund av att jag klantar mig. Och sen att jag klantar mig väldigt mycket, det är en annan sak. Sen att man har ju mycket, jag ska säga, tänket tar man ju gratis sen för. Ungefär hur man ska tänka. Det är liksom ingenting som säger till en. Och visst det finns NPCer som säger saker. Men det är inte all serverat. Alltså jag blir inte klok på detta. Ska jag alltså putta den här? Hoppa ner på den och hinna hoppa upp till vänster. Jag gör väl ett försök. Oh! Ja, det var kanske inte så. Men jag var kanske inte 100% snabb heller. Det är åtminstone nära att försöka igen.
Min första riktiga difficulty vägg var väl med röda väktaren. Och sen satt jag fast för att jag inte visste hur jag skulle göra på ett ställe. På grund av att jag tänkte att man skulle förstå att man skulle sätta att ens original gröna block inte gick att sätta i vattnet, men andra gröna block gick att sätta i vattnet. Att putta i vattnet och hoppglida på. Ja, men jag tycker att det överlever happen och är legit ett väldigt bra spel. Väldigt, väldigt kul spel. Alltså, det känns ju konstigt att säga, men jag har ju roligare än jag förväntade mig. För att jag vet, det var inte så att jag förväntade mig jordens Most Amazing Forever. Men man får ju så mycket. Åh, nu var jag seg igen. Åh, men det här kommer jag klara. Det här kommer jag klara. Om jag bara puttar ner den och hoppar efter mycket fortare. Det här kommer gå. Dumma. Så. Om jag liksom. Yeah! Yeah! I made it! Yeah! Okej. Okay. Bra. Då vet jag att det går. Då kan jag göra det igen nästa gång. Om jag skulle dö nu. Vilket jag aldrig kommer göra igen. Oh, där är det. Oh, skulle man ha åkt med? Forever där. Okej. Okay. Sluta kasta bajs! Do not like the bajskaster. Åh nej, en sån. Ja. Ska fega. Jag fega. No. Ingen shame när jag bara har en livplupp. Ett hjärta höll jag på att säga, men. Ja, hjälp. Yes! Du har hittat betraktarens öga. Du kan nu se saker som andra inte kan se. Holy smokes. Så bra. Så nu kan jag se det här. Och åka mot den. Yay! Ska jag åka med den här nu? Tänk om det finns något coolt här. Jag testar. Jag är inte värre än att jag dör. Åtminstone är det ju generöst. Till det viset att även om jag dör. Åh, jag glömde. När det byter vägg. När det byter så dör min son. Okej. När det byter rum så dör min son. Okej, jag har alla föremål. Jag behöver. Frågan är ju nu, okej, ska jag gå ner till dödskallen nu? Dödskallerummet. För att se det som andra inte kan se och då se bossen. Jag kollar först hur det sitter längst till höger. Jag kan se saker som andra inte kan se. Mm.
Så bara så att det inte hänt någonting i detta rummet. Oj, så den var dum. Ah, bra jobbat. Nej, okej. Här är ju noll som helst skillnad. Okej. Oh yeah. Okej. Hej! Mossis igen! Har du gått och käkat en off-trade? Eller är ni redo med temuggarna allihopa? Jag har hittat... vad heter det? Allseende ögat eller någonting. Vilket gör att det fanns lite block på vissa ställen. Som inte syntes innan. Kan inte jag bara smäck? Yes. Så nu tänkte jag skulle försöka ner till det bossrummet igen. För att se om jag kan se saker som jag inte såg innan. En long shot, men... worth a... tänk thought. Okej, ända ner här. Åh, hjälp. Nej. Så. Bubblemania. Lite illa. Gjorde du dem i en sån hög? Som jag förespråkade. 8 stycken hög och sen äter de så. Som en... Oh, nu är det en dörr här! Okej, nu kommer bossen. Åh, helvete, jag måste bara gå in och spara den. Gud, vad häftigt. Min tanke funkade. Du. Hur kunde jag glömma att spara? Jag bara gick förbi den. Nu är det boss time. Oh my god, det kommer säkert vara döden. Åh, nej. Ornamentet du samlat är kraftfulla, men de tillhör inte dig. Ögat du precis stal är inte ditt. Det tillåter dig att se saker som inte är avsett för dig. Och det är dessutom för mäktigt för dig att hantera. Jag tar tillbaka det. Fudge! Okej. Okej, jag ska döda ögon. Vänta, jag ska använda den här. Ja, men. Ja, den är ju inte bra. Den är inte trevlig, den. Jag måste stå längre bort. Okej. Okay. Äntligen en boss som är nära. Spa! Boss time! Vad fan, klockan är redan 9:30. Jag har haft så kul att det bara... De är ju lite avslöjande när... De visar vart. Mäh! Fubik! Jag hinner ju aldrig era spån. Nämen! Hur ska man... Alltså, hans spread är helt enorm. Fortsätt. Varför vill man inte att jag ska kunna använda den här? Jaha, för att jag är i det andra rummet. Ja. Okej.
Det finns ju inte chans i helvetet att man kan ju fysiskt komma dit. Så min taktik är ju korrekt, men samtidigt, what the heck. Ah, blocka med blocket! Kan jag inte sätta ett block? Ah! Man behöver återhämta sig rätt mycket efter man har lagt ett block. Eller förlåt, man har skjutit en blixt. Magimätaren behöver fylla sig helt för innan jag kan göra någonting. Men snoppen. Nej. Ja, ah, men jag hade den halv död i alla fall. Ja, men lägger blocket först. Ja. Ah. Just det, blocket ligger kvar. Jag tänker inte så långt. Blocket är ju, det är bara de andra sakerna som liksom inte går att linger on forever. Jag tror jag lägger blocket här då. Ja, men det var en bra taktik. Ah, fuck! Om jag bara inte hade... Nej! Nej, jag tänker inte på ögonen! Åh, gud, vad hemskt som händer. Men har du kört det på Switch också, Hiro? Eller har du kört det när det kom på Steam och så vidare? Ja, det hände så sjukt mycket. Jag bara... Ah! Ögonen hände. Nej. Nej, men alltså, jag dödar ju mitt eget block också hela tiden. Oj, oj, oj. Jag måste ju liksom se till att få in en smäll på fanskapet. Åh, nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Ah, men gud vad kass! Kass! Jäklar! Har du... Jag är sjukt imponerad av alla speedrunners, men... En timme... är ju sjukt fort. Jag är uppe i typ 9 timmar nu. Det blir kanske så att jag måste sluta på den här bossen på grund av hashtag arbetslivet. Tyvärr. Nej, men gör blocket då! Åh! Just det, jag måste göra det först. Amen! Döden på en pinne. Ametist. Men jag gillar den där bossen för att den är lite annorlunda än vad de andra har varit. Okej, jag stod för långt bak. Okej, okej. Ah, god. Jag bara hoppar ut iväg. Jag hoppar iväg från mitt skydd, liksom.
Men! Sluta på öga! Åh! Nej! Jag hoppade iväg från mitt skydd. Sista försöket, sen måste jag tyvärr sluta. Hiro, vilket spel var det du körde nu nyss? Åh nej. Shit, spawn fritt. Just det, den kommer där. Jag kan inte sätta den där. Oh my god. Nej, nu måste jag försöka en gång till. Betraktaren. Aha, betraktarens. Okej. Ah, Chrono Trigger, okej. Så var det. Jag visste att det var ett RPG. Men förlåt, jag hade glömt vilket det var. Nej, blocket. Woo, jag klarar mig. Ah, nej. Det här var inte bra. En smäll inne. Jag måste komma... Alltså de här ögonen. Nu tar jag faktiskt avsluta. Jag ska se om jag kan... tappa mig ut. Så jag ser mig själv. Så. God. Gud vad märkt det. Det ser ut som att mitt huvud bara flyger i luften. För att jag har en mörk t-shirt. Tack för att ni har kollat ikväll. Och tack igen Hiro för att du skickar hit en miljard människor. Får se vem som kör på... torsdag, vi har lite sjukdom i familjen eller på så här, sjukdom i KP-gänget, förkylningar and what not. Kanske jag kan inte lova någonting, men kanske blir det jag som kör igen eventuellt, jag vet inte hur vi ska göra. Åtminstone så har vi planerat Paloma till på söndag, sen vet vi inte om folk är blivit friska till på lördag. Kör den här sitter lite snett. Så. Nu känns det bättre. Det kändes som att jag var väldigt sned. Unleveled. Tack för idag och god natt ni som ska sova strax. Ha det så bra allihopa. Hej då!